Kära Stockholmsstiftare, jag vill önska dig en god jul och ett gott nytt år. Eller som många säger nu, ett godare nytt år. För 2020 har inte varit ett lätt år, utan ett på många sätt tungt, utmanande och tärande år. Ditt liv har påverkats av pandemin, mitt liv har påverkats av pandemin, ja, allas våra liv. Och inte bara här i Sverige, utan ut över hela världen. Flera av er som ser detta har kanske drabbats hårt av pandemin. Antingen av själva coviden, av sjukdomen, eller av andra konsekvenser som pandemin har fört med sig. Som kyrka i Stockholms stift har vi tillsammans hjälpts åt att hålla i och hålla ut. Vi har envist och trotsigt sökt vägar att fortsätta vara kyrka och att i ord och handling fortsätta vittna om Guds omsorg också i en svår tid. Och inte minst har vi varit kreativa i att fortsätta berätta om Guds närvaro, att Gud är här också när allt blir annorlunda. För Gud är här och Gud är med. Det är det vi också ska få fira nu till jul. Det julen handlar om. Att Gud stiger in i våra liv och blir en del av vår verklighet. Genom att låta sig födas som son till Maria, tonårsflickan. Det är verkligen någonting att fira. Att Gud är så angelägen om gemenskapen med oss var och en. Att Gud kommer hit. Så låt oss, trots att det varit och fortfarande är en utmanande tid, glädjas och trotsigt fira Jesu födelsedag också i år, också denna gång. För Jesu födelsedag betyder att Gud är med, att Gud är här och att Gud är nu, i ditt liv och i allas våra liv. Så jag vill önska dig en god jul och ett godare nytt år.